jag heter Peter. Ja, okej. Okay. Har du sett något sånt här förut eller? Nej, inte på det här sättet alltså. Vad får du för intryck av hur det ser ut? Ja, det är helt okej, okay, fast det känns lite småfarligt måste jag ju säga. Ja, men de är ju professionella de här grabbarna i alla fall, ja. Så det är ju tur det. Jaha, ja. Var någonstans är vi någonstans? Vårberg. Vart ligger det någonstans? Ja, det kan man fråga sig, tomma intet någonstans. Ja, jag bor där. Jag joggar just där. Ska jag hem och duscha och okay. Jobba sen. Så fick du syn på det här gänget som kör? Ja, jag blir förvånad av det. Nu är det någon som ska köra här. Ja, vi kör på. Se hur det går för dem. Det var fan. Ja. Vad tyckte du om det där då? Ja, alltså det är ju skickligt va, det måste man ju säga va. Men jag skulle inte våga mig på det faktiskt, det kan jag ju säga. Nej, det är lite farligt. Ja, det känns ju som det, med tanke på bilbarnstolar och säkerhetsbälten och cykelhjälmar och allting va. Eller hur? Ja, verkligen. Visa det för småbarnsföräldrar, det, ja, de skulle som inte har det här. Säkerhetsbält och bilbarnstolar och cykelhjälmar. Och se vad deras kids håller husen när de väl har överlevt bilbarnstolar, ja. Och alla grejer. Va?